Välkomna hit till Kantar Public där vi löpande följer opinionen inför valet. Idag tänkte vi prata om Johan Persson och Liberalerna. Vad har de för möjligheter att komma in i riksdagen i höst egentligen? Vi har gjort en undersökning där vi har tittat bland annat på kännedomen runt Johan Persson och lite grann attityder. Toivo, vad vi ser här det är ju att nästan åtta av tio inte känner till honom alls eller ganska lite. Vad, vad säger du om de siffrorna? Ett helt förväntat värde. De flesta är inte så kända om det går till riksdagen. Han kommer heller inte från någon statsrådspost. Stats, eh, han är inte så känd i starten. Det här mm. är utgångsläget. Han kommer att öka ganska kraftigt eh, om han ska ha en chans. Eh, så att, eh, automatiskt kommer kännedomarna att öka. Mm. Vi har också brytit ner kännedomen på liksom hur mycket man känner till honom. Han ser sett att nästan hälften säger att de inte känner till honom alls. Och det är ungefär 7 som säger att de har en ganska eller mycket bra kännedom om Johan Persson. Är det också förväntat? Ja, men jag får ju relateras till partiets storlek 2,4 procent. Mm. Eh, liksom, det är inte så stora eh, höga värden. Och då, så att du, då är, då, även om du är ganska eh, nördig liberal så, känner man, så är de inte så många som ska känna till liksom, viceordföranden ja. eller, eller, eller vem som är gruppledare i riksdagen. Mm. I fredags gjorde vi ju en partisympatimätning och där såg vi ju att det är rätt stabilt. Socialdemokraterna ligger kvar på höga nivåer, men i övrigt är det ju ett väldigt stabilt läge. Och liberalerna ligger kvar på 2,4 procent. Är det överraskande att de inte fick någon Johan Pehrson-effekt här? De flesta gånger när man byter partiledare så blir det ingen direkt effekt, utan man har möjlighet att med nya budskap, eh, kanske en annan profil, att, att höja partiet. Men det sker verkligen inte automatiskt. Och det har ju varit rätt stora svårigheter att nå ut. Jag menar, mm. vi har haft kriget i, Ukra i Ukraina och det har varit mycket diskussioner om den interna ställningstagandet till Nato inom socialdemokratin. Visserligen har vi haft budgetpropositioner och sånt, men det verkar inte så att det har slagit igenom, utan det är utrikespolitiken och kriget som helt dominerar och det är klart att det missgynnar ett litet parti som Liberalen. Det här är utgångsvärdet. Mm. Det är inte så långt kvar, ska jag säga. så att Nej. någonstans måste det hända. Mm. Men lite grann så har de ändå eh, med sig valrörelsen. Det kommer att bli utfrågningar, valkompasser eh, och, och olika slag av debatter, så det finns en möjlighet att rätt hantera att ändå ta sig och kravla över 4 -spärret. Och Det kan väl sägas att det är inte bara Liberalerna, utan de små partierna har haft svårt att nå ut i ett läge där väldigt mycket handlar om Ukraina och Nato. Ja, Det ser ju du från när du mäter media. Så. Ja, verkligen. Det, det är en stor svårighet. Så att, det, det, är, som du säger, det måste nog bli mer inrikespolitik för att Johan Persson och Liberalerna ska synas mer. Vi har också ställt en fråga då, som är lite mer hoppingivande svar för Liberalerna. Där vi ställde frågan då, Hur många kan tänka sig eller tror att det blir lättare för Liberalerna att komma in i riksdagen med Johan Persson som partiledare? Och det säger nästan eller drygt 30 procent att de tror det. Vad säger de det? Ja, Det har ju gått väldigt dåligt för liber Liberalerna och, under, under föregående partiledare. Det innebär väl att, nu, att det ändå kan bli bättre. Det tror väldigt många väljare. Och tittar vi lite närmare på siffrorna så är det åtta av tio liberala väljare som tror att det kommer att bli. Så här finns en förhoppning mm. och det kan vara en viktig signal därför att om valarbetare, de som är kring Liberalerna och kanske funderar på, då börjar man kanske prata lite mera och det kan bli en positiv spiral. Så det, det är en, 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 en bra signal för Liberalerna att det är så pass många som tror att här kan det ändå hända någonting. Men det måste ju också hända någonting för att det ska bli det resultatet som Liberalerna hoppas på, det vill säga att de ska komma in i riksdagen den 11 september. Så lite avslutande hopp för Liberalerna här. Det finns en möjlighet att komma in, men självklart är det en lång väg dit och svårt för partiet. Men vi tror då att mer fokus på valrörelse, inrikespolitik ger de mindre partierna lite andra möjligheter. Med det så tackar vi för idag och tackar för att ni har tittat och säger på återseende. Ja, tack.